När du ska göra frånvarosvar på din mail, på den inbyggda mailen, så måste du gå in på inställningar. Det gör du alltså inte inifrån mailen. Så då väljer jag inställningar. Innan dess har jag kopierat en bra signatur som jag kan ha som grund. Så får jag scrolla ner här och så letar jag efter e-post. När jag har hittat e-post så får jag scrolla ner längst ner och där hittar jag signatur. Trycker jag på den. Och då såg ni kanske att det stod att jag hade två. För att man kan ställa in olika svar beroende på vilken mail man skickar ifrån. Och nu väljer jag då den som är min jobbmail, Lundamailen. Och där tar jag och klistrar in den jag kopierade. Och så anpassar jag den så den ser ut så som jag vill ha den. Och den sparas automatiskt. Jag behöver inte tänka på att klicka spara någonstans.